ciel, je sais. Kom sen! Kom sen! Dålig start. Dålig start henne, Leo. Vänta, kom sen, si. Oha! Shit! Fucking who are you? Kom nu, Elvis, kom nu. Det är en vanlig vän, det är... Ja, det är en viss svar. Kom nu, Elvis, kom nu! Kom nu, kom nu, kom nu, Tisse! Saren! Bra, Tia. Saren!